Så där, då står jag här med Jonas Larsson, Sverigedemokraterna. Ja. Företagarna har tre frågor till er. Ja. Och första är, många företag har problem med att hitta arbetskraft och rätt kompetens. Ja. Hur kan ni vara med där och stötta och bidra? Framförallt då via lärcenter, där vi kan ta fram skräddarsydda utbildningar till olika företag, så att man får rätt kompetens. Mm. Bra, tack. Ja. Vad vill du och ditt parti göra för att underlätta tillstånd, tillsyn och avgifter? Framförallt förenkla processen. Mm. Just nu så hör jag från många, jag har väldigt många nära vänner som är egna företagare. Mm. Att de tycker att myndigheter och andra jobbar emot dem och inte med dem. Mm. Så det är framförallt förenkla och att avgiften, alla olika tillsynsavgifter blir relevanta. Så man inte betalar tillsynsavgift varje år när de inte gör en tillsyn. Mm. Tack så mycket. Hur ser du på företagsklimatet i Falköping och hur kan det utvecklas vidare? Företagsklimatet i Falköping känns väldigt bra. Jag tycker att vi jobbar mycket med företagen redan idag, men naturligtvis kan det bli bättre. Mm. Då också framförallt via hjälpa företag med olika kontakter med myndigheter. Om de känner att de inte har så lätt att få kontakt med en myndighet och en person, så kan kommunen hjälpa till. Mm. Och detsamma där med just utbildningar, så rätt kompetens kommer hit. Så att företag flyttar härifrån. Mm. Ja. Tack så mycket. Ja, tack.